ايه يج كده دايبر انجار يهي تابو تمتن تنسي قدرت كريلا شا Och inte ska jag klara den andra. Där hittar den inte. Killen död, bara tjejen kvar. Tjejen måste jag ta. Jag tror jag tar henne med en boll. Undrar om hon vet hon ska bli död. Så där. Jag tar honom här fram. Jag ska ta honom här. Gå, vad lätt det var. Gå, jag får in upp. Har jag honom? Henne menar jag. Och honom. Nu har jag dödat två unga. Jag skulle döda. En ligger och snarkar. Den andra. Död. Det var jag. Och jag ska ta nästa granna nu. Vi kör.